Jag har ju växt upp i ett sossehem då, kan man säga, på riktigt. Och ändå, trots att de var, så man förstod ju inte det där när man var liten, men jag kan berätta, när jag förstod det var när pappa skulle vara med när de begravde Olof Palme. Då bodde jag i Solna och fick vara med där när de bar kistan. Då var man ju stor och vuxen och fattade, oj då fan, jag har växt upp i ett sossehem. Tjena, tjena! Leif Ivan Karlsson heter jag. Superentreprenör, bor här på Chateau Eagle Mountain på Tullinge Beach. Det flyger inga stekta sparvar i munnen, det har jag sagt från jag var väldigt ung, och så är det. Därför är jag king of fucking everything. Vad jag vet så finns det bara en till som har en sån grupp, och det var medan han levde, Saddam Hussein. Jag brukar säga det, jag och Saddam, när jag sitter här i den här gruppen. Det är lite kul. Här hemma. Kom där lite, ja, med tjejer när jag var yngre innan din tid. Kallar de mig Hingsten. Och ja, det var ju fränt. Jag brukar säga till min fru att om hon glömmer att måla sig, att oj, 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 fan, jag går ut och skräm hundar och barn, så jag, så att får hon gå upp och sätta sig här och måla till sig det som en gammal bil. Nej, men det är så. Gammal bil som måste ha lite spackel för att vara snygg och färg. En hel jävla höga milfar alltså, liksom. Fan vad fränt. Fucking wrong. King of fucking everything. Superentreprenören, the king of fucking everything. Men det här king of fucking everything kommer, det låter lite stöddigt, men det är det ju inte. Du tycker inte det, nej? Jag kan jävligt mycket om jävligt mycket. Okej. Okay. Så den passar in på mig. Jag brukar säga att jag kan lite om ganska mycket, men du kan massor om allt alltså. Ja, alltid om pengar. Jo, men det kan man få göra. Du är ganska osäll, ja. Jag är jätteglad att du kom. Och det var ju jag och Saddam Hussein som har köpt de här från Egypten. De är ju gjort med bladguld. Ja, liksom prata med folket. Jantarna hatar båten. De har skjutit på den med luftgevär förra sommaren. Kanoterna far omkring här. Vi ska sänka båtjäveln, skriker sossarna, vet du, och jantarna. De är helt galen. De hatar båten. Grannarna hatar den. Här, titta här. Oriana Castro. Det är Fidel Castros barnbarn. Nej, jag är inte släkt med Fidel Castro. Utan att det är bara, ja, samma efternamn. Jag heter Castro som gift. Varje gång han presenterar mig, då är det, ja, Fidels barnbarn. Oriana Castro, som jag presenterat här, som är Fidel Castros barnbarn. Ger otroligt mycket. Jag är en giver, inte en taker. Men jag får tillbaka mer än jag kan svälja, om man säger så. Så är det. Kommer tjäna mycket pengar här. Turkiska, är det turkiska semlor? Ja. Ja. Här är svenska. Jag har en pappa då som var ju vrålsosse, va? Yes. Det här är jag och Saddam Hussein som har den här handsmidat. Kolla, förgyllt med äkta bladguld. Egen måne. Får göra vad jag vill.